Välkommen till Fotoskolan i Stockholm. I våra specialanpassade lokaler gör vi allt från att skriva ut stora printar till lite mindre bilder. Hela tiden handledd av våra yrkesverksamma lärare, som till exempel Simon. Vi bildbehandlar på professionella ASO-skärmar och jobbar med vakuumritplattor. Men allt handlar naturligtvis inte bara om tekniken. Vi diskuterar bild och har kurser i många relaterade ämnen. Som till exempel entreprenörskap som här leds av Anders. I vår studio jobbar vi med Phase 1-kameror och provfotoutrustning. Och fotograferar allt från produkter till människor. Fotoskolan i Stockholm, 100% bild.